Uppgift 20 ska vi bedöma lösningar. Vi har två stycken personer som har kollat vinkelsumman i en sexhörning och gjort indelningar på något vis och kommit fram till att vinkelsumman är 720 grader i båda. Och båda har rätt, men på olika sätt. Vi ska redogöra för hur Anna och Erik kan ha resonerat. Ja, vi börjar med Anna. Hur har hon tänkt? Hon har delat upp i fyra trianglar. Hon vet att varje triangel har vinkelsumman 180 grader. Det vill säga den plus den är 180. Den plus den och så vidare. Så om man plussar ihop alla de här vinklarna, då blir det 720, eftersom 4 gånger 180 är 720. Så vad ska vi skriva då? Att summan av trianglarnas vinkelsumma 4 gånger 180 grader är 720 grader. Så det är hennes resonemang. Sen har vi en kille som har gjort annorlunda. Han har tagit 5 gånger 180. Han har delat upp i 5 olika trianglar. Tagit 5 gånger 80 minus 180 är 720. Och hur har han då resonerat? Det är fortfarande trianglar och vinklar. Så varför kan man inte ta 5 gånger 180? Vi skriver här uppe. Erik. Han har också tagit summan av trianglarnas vinkelsumma. Gånger 180. Och då har han fått det till 900 grader. Men sen har han insett att ja, men här, de här vinkelsummorna, vinklarna, plussar man ihop alla dem, här händer ju någonting. De här ligger ju inte ut i kanten, så det här kan ju inte räknas ihop. Och då säger han ju att här är ett rakt streck, ett halvt varv. Så de där fyra, de bildar ju 180 grader. Så därför måste vi ta bort de 180 graderna från den vinkelsumman. Vad säger vi då? Ta bort vinkelsumman i mitten. Där är 180 grader. Och då kommer man fram till att det blir 720 grader. Så 900 minus 180 är 720.